Ja, Tim. Där jag svankar. Bra! Bra där, Tim. Måste du komma ut ur hans gard. Ställ upp, Tim. Ställ upp. Ställ upp nu! Så ja. Så släng det på han. Där jag. Vad heter han andra? Tim, nej, inte lägg det på magen. Nej, Tim, inte. Dra ut din höger arm. Vad ska du räka dig ut, Tim? Det är det enda du kan göra. Där, räka nu, höger. Nu. Får han bara in. Försök få in ett ben, Tim, mellan hans. Han är fucked. Det är gött.